Ja, tack så jättemycket till er alla, Hans och alla som har bjudit mig till den här konferensen. Det är ett jätteprivilegium att få stå här och predika på er pingstkonferens i Kungsporten. Så som man säger här, jag heter Rune Boisø, är egentligen ursprungligen norrman. Inte bara ursprungligen, det tror jag kommer att vara hela vägen. Men bor i Uppsala med min fina familj, Kari som... Och våra tre barn, de har ju flytt ut ur redet. Min äldste son 26, han gör klar sina masterstudier, jobbar snart i Stockholm. Och så har jag en son nummer två som är med mig här idag, som jobbar som ungdomsledare i Norge och studerar teologi. Och så har jag en dotter på 20 som har gått bibelskola och som nu ska börja på studier till hösten. Så det är mig. Jag ingår i pastorsteamet på Livets Ord och jobbar med det internationella arbetet och har ansvar för Europa. Så härligt, och vi ska tala om tre möten. Förhoppningsvis så blir det härliga möten. Vi tror att den heliga ande har förberett någonting för den här pingsten. Och det känns ju verkligen när man kommer i lokalerna som att folk har bett. Och det är ju alltid ett jätteprivilegium när någon annan har gjort jobbet. Och man får bara glida in så där och bara fånga upp det man har bett fram och det som ligger där och väntar på en. Och jag hoppas att du där ute också är förväntansfull och att Gud ska röra vid dig. Det är ju inget magiskt med det här med pingst att det är just de här dagarna. Men när vi riktar in vår förväntan och våra böner på att den här pingsterfarenheten ska liksom återaktualiseras, så kommer den heliga ande och möter oss på vår förväntan. Så låt oss tro Gud om att han ska verka i våra hjärtan genom ordet, men även också genom sina gåvor och sin närvaro, dessa tre möten. Och låt mig börja med att be en bön för just det. Så heliga ande, jag tackar dig för att vi kan öppna våra hjärtan för dig nu. Vi bara ber om uppenbarelsens ande, vi ber om övernaturlighet, vi bara ber om att du ska röra vid våra hjärtan och tala och utföra ditt verk ibland oss. Uppenbara att Jesus lever idag i Sverige, i Huskvarna och överallt där det finns människor som följer dessa möten, Herre, i Jesu namn. Amen. Och då måste vi ju såklart börja med det som hände på pingstdagen. Pingstdagen är ju egentligen imorgon, men vi tar oss dit redan idag. Och då ska vi gå till Apostlagärningarna kapitel 1 och vers 4. Där det står som så i vers 4 och 5, Apostlagärningarna 1, 4 och 5. Där står det att vid en måltid med apostlarna befallde han dem: lämna inte Jerusalem utan vänta på vad fadern har lovat, det ni har hört av mig. Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den heliga ande. Så här är Jesus väldigt tydlig med sina lärjungar att ni går ingenstans. Ni börjar ingenting förrän ni har tagit del av den här erfarenheten. Det var viktigt för Jesus att de blev döpta i den heliga ande. Och det var ju liksom redan i början av Jesu tjänst, så sa ju Johannes döparen att han som kommer efter mig, han ska döpa er i helig ande och eld. Och nu var det det som var på väg. Jesus säger ju då i vers 8 att när den heliga ande kommer över er så ska ni få kraft och bli mina vittnen i Jerusalem, i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. Och här har vi ju då när Jesus är på Olivberget. Och det här är egentligen den sista han säger till dem innan att den heliga ande då lyfter honom upp i skyn och han försvinner från lärjungarna. Och då går det ifrån den dagen tills pingstdagen 10 dagar. Och då har vi en möjlighet att se hur var det församlingen så ut innan andedopet. Jo, då var det en förskräckt liten grupp med människor som samlades dagligen i den övre salen. De var lite otrygga för det att det som hade hänt med Kristus kanske skulle kunna komma att hända med dem. De liksom hade lite konstiga lösningar. De drog lotter på vem som skulle bli den nästa aposteln i och med att Judas nu var borta. Det var liksom inte den där typen av församling som du och jag skulle liksom
vara en del av på något sätt. Och det är en bra, liksom det är bra för oss att få en liten smakbit av hur församlingen var innan andedopet och hur den ser ut efter andedopet. För det blev en ganska så dramatisk förändring i församlingen. Det här var en introvert och det var en otrygg församling kan man säga. Jesus sa till dem att när anden kommer över er så ska ni få kraft. Dynamis är det grekiska ordet för det. Och det betyder den här övernaturliga, mirakelgörande kraften som kom över Jesus när han själv blev döpt i den heliga ande. Flera av lärjungarna hade ju sett det 3 år tidigare när Jesus hade döpt sig och steg upp ur vattnet. Så kom anden över honom i form av en duva. Och därifrån så opererade Jesus i den här övernaturligheten som han nu säger att de ska få. Fortsätta i. För egentligen så handlar andedopet om att de ska utrustas för att fortsätta det som Jesus hade hållit på med i 3 år. Ni ska få samma kraft och det ni har sett mig göra här i Israel, det ska ni göra i Jerusalem, Judeen, Samarien och till jordens yttersta gräns. Den heliga ande och andens dop, denna övernaturlighet som finns i denna erfarenhet är 100% sammankopplat med missionsbefallningen om att fortsätta, om att få kraft att kunna göra det och utföra det uppdrag som Jesus har gett oss att utföra. Andens dop, det är liksom, och missionsbefallningen, det hör liksom lika mycket ihop som gymmet och det att träna. Hur många av oss är det liksom som spenderar tid på gymmet för att liksom gå lite tillbaka till intervjun för att läsa bra böcker? Det gör vi inte. När du är på biblioteket så går du dit för att läsa bra böcker. När du är på gymmet så går du dit för att träna, eller hur? Och så är det med andens dop. Om ni har ett jättefint gym här i kyrkan och det finns ju liksom ett enormt potential till att mycket positivt ska kunna hända om man faktiskt går in på det gymmet och gör det man ska göra på gymmet. Och så är det också med andens dop. Andens dop är till för att göra oss till vittnen. Amen. Inte bara för att få oss att vittna. Och jag är väldigt glad för det. Att Jesus inte säger att när anden kommer över er, då ska ni börja att vittna. Han säger, då ska ni bli vittnen. Och du vet att när du är någonting så gör du någonting helt naturligt utifrån den identiteten och den naturen. Det händer någonting med oss när vi blir döpta i den heliga ande och det går liksom inte riktigt att hålla tillbaka. Jag kommer ihåg, jag blev andedöpt, jag berättade i intervjun som Hans hade med mig innan. Här och då berättade jag lite om den resan som jag hade fram till så att jag blev en kristen. Jag har inte växt upp i en kristen familj, jag växte upp precis utanför Oslo. Och det var lite av en orolig familj och jag blev också då en orolig ung individ. Och ganska så otrygg individ också, men en djup längtan redan för 13 års ålder. Efter något annat i livet. Jag kom ihåg att jag kom i närheten. Det var någon bok jag läste. Och det var liksom ingen kristen bok. Men den personen som jag läste om i boken. Hade på något sätt en kristen tro. Och där drabbade mig att det kanske fanns någonting annat. Än vad som var i mitt liv. Jag började dricka redan vid 13 års ålder. Och hade en ganska så turbulent ungdomsfas. Och längtade djupt efter att hitta. Det där som på något sätt fanns, den längtan som var inom mig. Och jag kom i kontakt med olika kristna och inte kristna konstiga sekter. Det var liksom mormoner, det var meditation, det var en kristen sexistisk sekt och allt möjligt konstigt. Jag hade ju ingen kunskap om kristendom, jag hade bara en djup längtan. Och så äntligen så var det en som började vittna för mig på en bensinmack där jag stod. Och jag bara älskar den där frimodigheten som den brodern hade. Tron heter han. Gud välsigne Tron. Och jag skulle börja mitt nattpass där på bensinmacken. Och det var helt fullt av människor och min kollega som var på väg att sluta. Kvällspasset hjälpte mig att få undan alla kunderna. Och så sa jag lite skämtsamt till henne att nej, nu var det mycket kärlek på radion, sa jag.
Och så säger den här kunden som jag har framför mig där, mitt ibland en massa andra kunder: det där är ingen riktig kärlek, det är bara Jesus som kan ge dig. Och jag tänkte, vad är det här för person som säger en sån sak med så mycket människor runt sig? Och sen så sa jag då, nej, det har jag försökt, det fungerar inte, sa jag. För jag hade verkligen försökt i många år det där. Jag hade bett, jag hade läst litteratur jag hade fått från Teen Challenge. Min son faktiskt är ungdomsledare i den församlingen nu som var Teen Challenge på den tiden. Och jag hade läst om narkomaner som hade blivit frälst. Och jag försökte, jag låg under täcket och försökte att be dessa böner som narkomaner hade bett och hade upplevt en sådan förvandling. Och jag väntade där under täcket på något ljus eller värme eller någonting. Och inget hände. Och då tänkte jag att okej, men då händer det ju inte då. Och så hade en kompis från gymnasiet som hade blivit mormon. Han var utvecklingsstudent i Utah, Salt Lake City, och kom hem som mormon och hade med sig ett gäng med mormoner och skulle försöka då först att få familjen frälst. Och familjen ringde till mig, de var förtvivlade vad som hade hänt med deras son. Och jag kom dit och det hade verkligen hänt någonting med killen. Så jag fick mormons bok när jag åkte in i lumpen och försökte att läsa detta tråkiga om Joseph Smith och det som stod där. Men det skulle liksom vara en bön i slutet på boken. Och jag tänkte, jag måste ju läsa hela boken, annars fungerar inte bönen. Men det var så tråkigt så jag hoppade till slutet och bad bönen i lumpen, kommer jag ihåg. Jag hade fyra snarkande grabbar runt mig och jag bad denna bön och så väntade jag på någon värme eller ljus eller någonting, och inget kom. Så att det där var en svår resa. Men så dök den här Trond upp då på bensinmacken. Och han gav sig inte, vet du. Han kom natt efter natt. Han hade ett företag i Norge som var på väg att gå konkurs. Han jobbade hela dagen. Och innan han åkte hem så kom han på bensinmacken. Och så stod han i timmar och pratade med mig. Och så åkte han hem, duschade, sov kanske lite och tillbaka på jobbet. Så höll han på en hel vecka. Och jag liksom var bara trött på alltihopa och var inte alls öppen då. Men vi pratade och diskutera, var rätt skönt att ha någon att prata med på nätterna. Och så kommer jag ihåg i slutet på den veckan, jag skulle då tvätta golvet på bensinmacken innan mitt skift var färdigt. Och så kommer jag ihåg fredag morgon och att jag dansade runt med moppen och förstod inte vad jag höll på med förrän jag upptäckte mitt i dansen att jag står och dansar med moppen. Vad håller jag på med? Och då hade jag fått en sådan glädje när jag tänkte på Jesus. Och den helgen så var jag på nattklubb, jag var full och jag satt och pratade med tjej. Och den här tjejen ställde sig upp i vred och sa, jag orkar inte att prata med dig. Du pratar ju bara om Jesus, du, sa hon. Så gick hon därifrån. Och jag tänkte, gör jag, tänkte jag. Men jag blev så glad när jag tänkte på Jesus. Och då var det då att den här Trond, han ringde mig på söndagen och fick med mig på mötet. Och jag var på mötet, det var jättekonstigt. Det var människor som stod med armarna i vädret. Och det här var ju i Norge, i Oslo. Och där var den svenske i församlingen. Och han var liksom tungotalare som jag hade hört om då när jag hade växt upp. Och det var man beskeptisk till. Det var pingstvänner som talade tunga på den tiden. Och det skulle man hålla sig på avstånd ifrån. Och här hade jag en svensk bakom mig som sa, halleluja! Åh, la la la, stod han och pratade så här. Och jag frös till is, kom jag ihåg, i den där kyrkan. Jag hade aldrig varit i en kyrka. Jag visste inte vad en sån här församling var för. Eller jag hade ju varit i kyrka, men inte en sån här typ av församling då. Och när de bjöd fram till frälsning så ville jag inte först, men så sa jag okej, jag måste ju ändå pröva. Jag har ju hållit på och sökt i åratal, så nu måste jag ändå ge den en chans. Och då blev jag, och då hände inte så mycket. Jag fick en lapp faktiskt där det stod Rune Borgse, så stod det fräls och så stod det namn på en rådgivare. Så jag kom hem med den här lappen. Min mor visste ju om min resa och visade den lappen och sa hon, ja, är du frälst nu då, sa hon. Och så sa jag, ja, det står ju så, sa jag. Så det var liksom det enda vittnesbördet jag hade. Men två dagar senare så var jag ju då hemma hos Tron och jag skulle bli andedöpt. Och då hade den här fantastiska upplevelsen med den heliga ande. Han bad för mig och så kände jag det börja sticka lite konstigt i händerna och så i fötterna och så i huvudet. Och jag tänkte ju på grejer jag hade försökt tidigare och tänkte, det här är ju helt annorlunda än något annat. Och så var det som Gud öppnade en kran i himlen och anden forsade ner igenom mig. Och jag fallt omkull där i soffan. I 45 minuter så var jag helt utslagen. Anden bara forsade igenom mig. Och jag fattade, wow, Gud finns. Och han bryr sig om mig. Jag var en chock att den här guden faktiskt brydde sig om mig. Så häftigt att han kan ge mig en sådan övernaturlig smällkyss ifrån himlen som det jag upplevde där.
45 minuter senare så kommer jag mig ut där och får hjälpa tron att ta mig hem. Jag är helt utslagen. Och därifrån ska jag säga att min resa med Gud verkligen fick en pangstart. Och det som började på direkten, det var ju att detta här behövde jag ju berätta. Det gick ju inte att hålla tillbaka om denna upplevelse. Och de enda jag hade att tala om, det var mina vänner, och jag förlorade i princip alla. Och sen så var det taxichaufförer som kom på nätterna. Och de, vissa blev sura, sa att jag hade alls kommit för att höra på det här. Jag skulle bara få en puls, en korv eller kaffe och diesel. Men så var det en ung tjej, eller en ung kvinna, taxichaufför. Hon var intresserad, så jag kunde liksom berätta om det jag visste. Jag hade bara varit kristen några dagar, men jag var pumpa på henne och talade om den här Jesus som jag nu hade mött. Det var fantastiskt. Och vid ett tillfälle så kommer den Trude, heter hon. Hon kommer in på macken och är alldeles röd i ansiktet och kan knappt se. Det rinner från ögonen och näsan. Och jag frågar henne, vad är det som har hänt med dig, sa jag. Och då sa hon att jag har en tårgasballong i en spray i bilen. Och skulle bara pröva den, men jag sprayade emot vinden, sa hon. Så jag fick all tårgas i ansiktet. Och innan jag ens tänkte på det så sa jag, men jag kan be för dig, sa jag. Och hon stod förvånad och såg på mig inne på macken, och jag var lika förvånad över att jag hade sagt det. Men så tog jag med Trude i ett bakrum för taxichauffören. Och så satte Trude sig på en stol där, sån, och så tog jag hennes hand. Och innan jag ens hann och be för henne så såg jag hur hennes ansikte började rista så här. Och så var all smärta och obehag efter tårgassen helt borta. Och Trude satt med öppen mun och såg på mig, för hon kände sådan kraft komma över henne. Och jag var lika förvånad. Jag hade ju inte ens hunnit be för henne. Och så sa hon så här, kan du be för min kompis också? Och där när hon sa kompis, så var det som ett namn kom upp som en sån luftbubble i vatten. Och så plung, så kom namnet Trine, norskt namn, upp i huvudet på mig. Så jag frågade henne, heter hon Trine, sa jag. Ja, hur vet du det, sa hon. Det var Gud som sa det nu, sa jag. Och hon bara, talar Gud med dig, sa hon. Ja, sa jag, var lika förvånad som det hon var. Och så fick jag liksom att Trine var narkoman, och jag kunde säga flera saker som var Trines problem. Helt övernaturligt. Och Trude, du kan ju gissa om Trude blev frälst eller inte. Det blev hon. Och jag har faktiskt predikat en församling där en som blev frälst, som blev hennes lärjunge sen, är med i den församlingen. Så det är någonting med det där med den heliga ande som ger oss ett spark, ett visst ställe, så vi kommer igång och lever det liv som Jesus har för oss. Och får kraft till det. Och då ska vi läsa såklart Apostlagärningarna kapitel 2 och vers 1. Och det här är pingstdagen. Som sagt, det är ju egentligen imorgon, men vi läser det idag. Vers 1 så står det, så när pingstdagen kom var de alla samlade. Och det är väl typ den enda gången de andra alla är samlade, för efteråt så går de ut. Amen. Det är alltid härligt, vet du. På Livets Ord så har vi alltid drivit mission. Och det är alltid kul liksom att prata om, ja, nu är Christian liksom i Kina och Ville är i Indien. Och nu har vi Tony, han är faktiskt i Kurdistan. Vi har bibelskola i norra Irak i Kurdistan. Det är alltid härligt när någon är ute och missionerar och predikar. Men här var de samlade. Då hördes plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram, och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem och fördelade sig och satte sig på var och en av dem. Och nu skulle du nästan kunna säga där hemma i vardagsrummet, var och en. Det var liksom inte en och annan som blev fyllde med den heliga ande. Här var det alla i rummet. Alla, står det, fylldes av den heliga ande och började tala främmande språk. Här är det ordet glossia. Alltså det tungotal kallas ju ofta i teologien för glossolalia, utifrån det grekiska ordet glosso, som betyder tunga eller annat språk, som man också gärna översätter det som. Allt eftersom anden ingav dem att tala. Så det kom alltså ett språk som var främmande för dem. Och det var det anden som gav dem när de nu blev fyllda med den heliga ande. Och det är viktigt att vi läser i dessa bibelord vad Gud vill säga till oss om just andedopet. För i skriften så är det ju så att när någonting initieras och börjas, så finns det på något sätt någon form av stämpel som du och jag kan
liksom dra ifrån. Här har vi exemplet som visar vad det här handlar om. Hade det varit så att anden hade smygit lite emellan bänkraderna och rört vid någon, en och annan sådär, ja, så hade det varit det som på något sätt var budskapet. Men här är det anden som kommer in som ett mäktigt en våldsam storm, står det. Amen. Inte bara en storm, men en våldsam storm, står det. Och så är det ju då eld som kommer över var och en, tungor av eld, och alla talar i tungor. Jag tycker det är fantastiskt, det är en markering från Guds sida om just det här bullriga som finns i det övernaturliga livet med den heliga ande. Det står om storm, alltså en kraftig vind. Och det grekiska ordet för ande, det är ju pneuma. Och det betyder både vind, andedräkt eller ande. Och så är det på hebreiskan också. Det hebreiska ordet för ande, det är ruach. Och det betyder antingen andedräkt, när Gud blåser liv, hans form ju människan ur stoftet. Och det är lite så han gör när Kristi kropp tar form på jorden. Så är det liksom ett församlande av stoft. Dessa 120 lite förskrämda människor. Och så blåser han sitt liv i det. Och så blir församlingen en levande varelse, en levande kropp. Och så var det i den allra början också när Gud skapade människan och blåste sitt liv in i det. Ruach, det är Guds ande, det är Guds andedräkt, det är vind. Och det står ju så i skriften, Jesus säger ju det om den heliga ande, att vinden blåser vart han vill. Och där kan man säga antingen anden eller vinden, det är Johannes 3:8. Vi vet inte varifrån han kommer eller var han går, men vi hör dens sus. Att anden, det är liksom, vi kan inte bestämma. De bestämde ju inte att på pingstdagen så beställer vi liksom anden på det här sättet. Då ska vi ett heliga andemöte och då tror jag vi faktiskt ska ha en våldsam storm. Och så ska vi ha lite eld och så blir det halleluja. Nej, anden är det som avgör detta. Men det fanns en öppenhet och en tillgänglighet hos dessa människor som gjorde att de faktiskt kunde hänge sig och ta emot när det kom. Och då står det så här att vinden blåser vart den vill. Vi vet inte varifrån den kommer eller vart den går, men vi hör den sus. Så är det med var och en som är född av anden. Och anden, när anden kommer så manifesterar anden sig. Och det är fint att ha dessa symboler för den heliga ande så som Bibeln beskriver den heliga ande. Som vi säger här så är det eld och det är vind, en kraftfull vind. Vind kan komma på olika sätt. Ibland så finns det stormar och det finns någonting av den heliga andes kraftfullhet som kan komma in i församlingen eller in i vårt böneliv beroende på vad han vill göra. Det står ju om en vind i Gamla testamentet. Ofta så beskrivs det här den kraftfulla sidan av Guds vind som östanvinden. När Mose lyfte staven inför Röda havet så blåste östanvinden hela natten och delade havet i tu så att folket kunde ta sig över. Och det finns en sida av den heliga ande som kommer med genombrott, som kommer med befrielse, som uttrycker Guds kraftfullhet. Och det är en sida som även vi ska vara öppna att kunna ta emot ifrån den heliga ande. Elden, det är ju kraften, men det är ju mer än det. Det är ju också den renande kraften. Det talar ju i skriften om eld som brinner bort slagget så att metallet i oss blir rent. Och den heliga ande är en helig ande. Han kallas även i skriften för helighetsande. Han verkar fram helighet i våra liv. Och när vi talar i skriften, eller när skriften talar om att vi ska få kraft att bli vittnen, så betyder inte det att vi ska gå omkring och trycka Jesus på människor hela tiden eller be för sjuka så fort vi ser någon sjuk på gatan. Att vara ett vittne, det betyder att en människa kan se på mig och se att där är det någonting annorlunda. Och det är det som är djupet i andedopet. Där finns det en övernaturlig dimension
till att Kristus kan ta form i mig och vittna genom mig. Så som Jesus sa till sina lärjungar, har ni sett mig så har ni sett Fadern. Andens dop lyfter oss över i en övernaturlig dimension i det kristna livet som påverkar alla delar av det kristna livet. Inte bara kopplat till missionsbefallningen, kopplat till uppenbarelsen när vi läser skriften, kopplat till bönen när vi har gemenskap med Fadern. Jag älskar det som står i lustgården om kvällsbrisen som drog in i lustgården och så kom Fadern för att umgås människan. Och ibland så lyfter anden Guds närvaron in i vår gemenskap eller i vår egen personlig bön. Och så rör anden som är Guds, Faderns ande, rör vi vår ande och så har vi gemenskap med honom. Så alla delar av det kristna livet förstärks och lyfts över i en kraftfull och övernaturlig dimension i och med andens dop. Det står ju det här med andens dop är viktigt i apostelgärningen när vi följer det som händer sedan. Vi ser när den här förföljelsen slår in i Jerusalemförsamlingen. Jesus hade ju sagt till dem, vet du, Jerusalem, Judeen, Samarien och till jordens yttersta gräns. Men åkte de ut ur Jerusalem? Nej, det gjorde de inte. De tyckte det var så trevligt med alla dessa tusentals av människor som blev frälsta, så de blev kvar i Jerusalem. Och till slut så slås en förföljelse in i församlingen. Och därmed så sprids lärjungarna, de troende, ut i nationen. Och Filip, han tar sig ut till Samarien. Och så läser vi i Apostlagärningarna 8 om hur Samarien tar emot ordet när de ser dessa tecken och under som Filip gör i den heliga andes kraft. Filip var ju verkligen en av de som var fylld med heliga ande och kraft. Det står de tidigare i skriften. Och då står det, när de hör Jerusalem om att Samarien har tagit emot ordet, så står det i Apostlagärningarna 8, vers 14. När apostlarna i Jerusalem fick höra att Samarien hade tagit emot Guds ord, sände de dit Petrus och Johannes. Dessa kom ner och bad för dem att de skulle få den heliga ande, eftersom anden ännu inte hade fallit över någon av dem. Så här var det med andra ord, det var viktigt att lösa det här, för anden hade ju inte fallit över några av dem. Och då skickar de liksom den tunga skjutsen, säger man så, alltså inte den som åker bil, men de tunga kanonerna ifrån Jerusalem till att hantera det här. För de var bara döpta i Herren Jesu namn. Apostlarna lade då händerna på dem och de tog emot den heliga ande. Så här är det helt uppenbart. Här har vi en stort antal samarier som har blivit frälsta. Vi måste bara skynda oss så de också blir döpta i den heliga ande. Och det är det vi ser som är modellen i apostelgärningarna. Man tar emot Jesus, man döps i vatten och man döps i den heliga ande, och därifrån så är församlingen på något sätt planterat och skapt, och därifrån så breder Guds rike sig ut. Vi ser i Apostlagärningarna 10 när evangeliet bryter in i hedna världen genom att Petrus kallas till Cornelius hus. Där läser vi vers 44 i Apostlagärningarna 10. Medan Petrus ännu talade föll den heliga ande över alla som hörde ordet. De troende judarna som hade följt med Petrus hep över att den heliga andes gåva blev utgjuten också över hedningarna, eftersom de hörde hur de talade i tungor och prisade Gud. Ja, Petrus hade inte ens tid att förklara det här med andedopet och börja be för var och en av dem och hjälpa dem igång och börja tala i tungor. Anden kom över hedningarna utan att ens judarna ville det. Och Petrus fick senare försvara sig i Jerusalem över att det här faktiskt hade hänt. Men det var viktigt för Gud att det här också kom hedningarna till del när den hedniska församlingen skulle börja ta form. Vi ser detsamma i Apostlagärningarna 19 och i vers 1-2 när Paulus första gång kommer till Efesus, som blir en viktig församling, ett missionscenter, en apostolisk församling och en av de centrala kristna centerna i oldkyrkan Efesus. Det började ju med att 12 människor hade kommit till tro genom Apollos, och där står det i Apostlagärningarna 19 och vers 1. Medan Apollos var i Korint kom Paulus ner till Efesus efter att rest genom inlandet.
Där träffade han några lärjungar och han frågade dem: tog ni emot den heliga ande när det kom till tro? De svarade: nej, vi har inte ens hört att det finns en helig ande. Så det här är ett av de första frågorna Paulus ger till detta gäng med 12 lärjungar. Har ni tagit emot andedopet? Har ni fått den här gåvan? Det är viktigt när ni har kommit till tro på Jesus att ni också blir döpta i den heliga ande. Och då står det så här i vers 6: och när Paulus lade händerna på dem kom den heliga ande över dem och de talade i tungor och profeterade, står det. Att profetera betyder att det också kom in i andens gåvor. Det kommer vi att tala om i morgonkväll. Men som sagt, det var viktigt att det kom igång på rätt sätt och då hörde andedopet med i det. Sen så blir ju det här en väldigt missionerande församling och utifrån Efesus så sprider evangeliet sig ut till alla delar av det som är Lilla Asien, som är Turkiet idag. Och det är det som är så fantastiskt. Jag tycker det är så fascinerande när man tänker på den här lilla församlingen som vi nämnde innan pingstdagen. Så är det ju under pingsten så är det ju människor ifrån hela världen som kommer, proselyter från alla delar av världen som talar alla möjliga språk, persiska, arabiska, etiopiska och så vidare och så vidare. Och dessa judar då som är innestängda i det här övre salen innan pingstdagen, så har de ingen förmåga att kommunicera sin tro till alla dessa människor. Och det vackra det är ju det att när de döps i den heliga ande så är det för det första omöjligt att stänga sig inne i den övre salen. Per automatik så dras de till dessa människor. Men det fascinerande är ju att dessa människor dras ju också till dessa lärjungar. De blir väldigt nyfikna på det som händer i den övre salen. De hör bråket, men mer än det, de ser ju också hur dessa lärjungar agerar. Först så tänker de att de är druckna på vin, vilket Petrus då får förklara att så är inte tillfälle. Men någonting annat som är otroligt vackert, det är ju att plötsligt så får lärjungarna en förmåga att kommunicera med människorna där ute. I och med den heliga ande så får de ju det som då i teologin, vanligtvis så kallas ju i teologin tungotalet för glossolalia. Men här så kommer tungotalet på ett helt speciellt sätt som ibland kan hända, men som har då med ett övernaturligt tecken ifrån Gud. Och det är när någon annan förstår det språket man talar. Och då kallar man det i teologin för xenoglossolalia. Och jag bara tycker att det finns en underbar metafor i detta i och med andens dop. Att man får en förmåga att kommunicera med världen på utsidan. Att världen blir attraherade och vi liksom dras ut till världen där ute. Man ser ju vilken enorm frimodighet som kom över Petrus efter andens dop. Han var så distinkt. Han var liksom bara i sin uniform och stod där och förkunnade och predikade och konfronterade judarna som hade tagit död på Jesus. Och ett sting tog tag i dem som lyssnade sitt hjärta och tusentals av människor blev frälsta. Detta, mina vänner, är ett budskap till oss. Därför är det viktigt att du och jag har en djup respekt för denna erfarenhet. Vi ska inte skämmas för den. Vi ska liksom inte sopa den under mattan. Vi ska bejaka den. Vi ska predika den. Vi ska hjälpa människor in i den. För det att andens dimension är det som gör att församlingen blir vad församlingen ska vara. Den gör en inåtvänd, inåtriktad, navelbeskående, osund församling till en utåtriktad, attraktiv, övernaturlig, levande, bubblande, härlig församling som skapar nyfikenhet på utsidan och som har en förmåga att kommunicera med människorna där ute. Amen. Halleluja, jag blev lite glad av det här faktiskt. Vi ska börja dra i land det här, men låt oss också vara frimodiga med tungotalet. Det står i 1 Korinthierbrevet kapitel 14 och vers 2 att den som talar
tungomål talar inte till människor utan till Gud, för ingen förstår honom. Han talar hemligheter i sin ande, står det. Vi såg ju på pingstdagen att människor förstod dem. De förstod inte själva vad de sa, de var ju enkla galileer. Men människorna där ute förstod vad de sa. Men här står det att den som talar i tungomål talar hemligheter i sin ande. Ingen förstår honom, han talar hemligheter till Gud. Och det är ju generellt det som är tungomålstalet. I vers 4 så står det att den som talar i tungor uppbygger sig själv, står det. Och det är det som på något sätt också är viktigt med tungomålstalet. Vi lever i ett andligt motstånd. Det finns ett tryck på dig som en kristen att du ska bli en kompromissnisse, att du ska vara lite otrygg med din tro, att du ska vara lite förvirrad där du går, och liksom tvivel och tro, tro och tvivel ska vara liksom din livsresa. Men så har Gud gett dig en gåva där du kan bygga upp ditt andliga liv. Det ordet bygga upp på grekiska betyder faktiskt att bygga hus. Det betyder att du bygger upp det liv. Det är liksom det som Herren har planterat i dig. Så det blir starkt, det blir dominerande, det blir distinkt. Och den heliga ande börjar att ta plats på insidan av dig. När du tänker, talar och så vidare. Guds rikes dimension börjar att bli kraftfull på insidan av dig. Och därför så ska du och jag vara frimodiga med denna gåva som Gud har gett oss. Det är en nyckel till seger i det kristna livet, och det är en nyckel till effektiv bön. Amen. Om Gud själv har gett mig en gåva så att han kan få bett ut sin vilje genom mig, då ska inte jag stänga ned den gåvan. Bara idag morse när jag vaknade så kände jag ett litet tryck. Det finns vissa beslut och vissa situationer vi går igenom nu i Uppsala. Och då hörde jag den heliga ande säga till mig: du måste be mer för denna situation, sa han. Och då tänkte jag att vi har 4 timmar på oss när vi åker till Jönköping. Då får jag tid till att be. Och jag bad och bad och man kände ett tryck i sin ande. Och så ber man och så ber man. Och vi börjar närma oss Huskvarna, så känner man sig glad. Då förstår man att jag vet inte riktigt vad jag har bett för. Men jag vet att det var viktigt för Gud att jag bad, och att han har gett mig en nyckel till att be igenom sin vilja. Jag vet inte vad Gud vill göra när jag kommer till Jönköping, men vi bad, min son och jag, vi bad och vi bad i bilen så att vi kan be fram det Gud har tänkt. Det är ju fantastiskt, och det är gåvan i tungomålstalet. Vi kan be i tungor till Gud, vi ber ut Guds vilja. Ibland blir vi arga och så trycker vi till fienden och ber liksom fram genombrott. På olika sätt så kan Gud be fram sin vilja och uttrycka sig själv igenom oss, igenom detta tungomålstal. Jag ska ge dig ett litet exempel innan vi avslutar på det här. Xenoglossolalia. Glossolalia, det tungomålstal, det kan du använda stillsamt. Ofta när jag ber så ber jag i situationer också där det inte liksom passar sig att be högljutt. Och då kan man ju be, man kan be i tunga på insidan. Ibland så ber jag ju när resten av familjen sover på morgonen. Och då behöver man inte att lägga massa tryck och ljud på det. Men då kan man be tyst inom sig. Jag kan be på flygplan. Ofta sitter jag med hörlurar på och säger stillsam, instrumental lovsang eller piano på, och så bara fylls jag med heliga ande, och så jobbar jag i den heliga ande med tungomålstalet på insidan och låter Gud få verka fram sin vilja i mig. Jag tycker det är helt underbart. Men jag ska berätta ett exempel då om xenoglossolalia innan vi avslutar. Kan pianospelaren komma upp, är du snäll? När jag var på missionsteam när jag gick bibelskolan i Uppsala, så var vi i Malaysia, och jag var på Borneo ute i djungeln. Och där var det kristna ungdomar som vi hade möte tillsammans med. Och på kvällen skulle jag ligga sova på rum som en av grabbarna därifrån, Francis heter han. Och så bad vi tillsammans på kvällen, och så bad jag i tungor, och så började Francis att skratta. Och så han sa: varför skrattar du, sa han. Nej, sa jag då. Och så sa han: jo, men du ber ju på mitt språk, sa han. Du ber ju på en blandning av mitt djungelspråk och malaysiska. Jaha, sa jag. Vad var det jag sa då, sa jag. Du säger om och om igen, och så sa han på engelska: devil, you're in trouble. Devil, you're in trouble.
Så jag bad alltså på hans språk i tungor, vilket jag såklart inte hade någon chans att veta. Och det var ju såklart en uppmuntran att tungotalet, det är på riktigt. Och där ska du, min kära vän, där ska du verkligen känna dig frimodig. Och jag hör faktiskt den helige ande tala till mig nu. Och jag upplever, som han säger till mig, att vi ska leva upp i en tungotalet. Jag hör den helige ande tala till mig, det finns vissa människor där ute. Och han säger till mig att tungotalet har liksom svunnit, det har sinat ut i ditt liv. Och jag tror faktiskt den helige ande säger att du har haft vissa erfarenheter som gjort att du har blivit tveksam på saker. Men den helige ande uppmuntrar dig nu att få igång tungotalet igen. Och jag ska be speciellt, jag ser ett par också i anden. Jag ser hur ni tar varandra i händerna. För Gud har mer som väntar på er. Det är faktiskt ett äldre par som sitter och lyssnar till det här. Känner sådan smörjelse här på plattformen när jag säger det här. Och det är som att det ska bli en nystart i era andliga liv. En gnista som slår in i era liv. Och så ska ni börja be. Hur speciellt be för barn och barnbarn. Kanske inte är era barn och barnbarn frälsta, jag vet inte. Men jag hör det här. Be för barn och barnbarn. Och ni ska, vet inte, det är på något sätt, så ställer ni, om det är bilder eller vad det är, ställer ni fram av barn och barnbarn. Och så börjar ni att få tro. Och så börjar ni få verktyg i anden till att ta auktoritet över djävulens gärningar. Och be igenom era barn och barnebarn. Min lillbrorsa, han var inte frälst, han var en narkoman, kriminell, han hade vapen, det var rassier hemma hos honom. Han var en gängkriminell, drogförsäljare när jag blev frälst. Och jag fick en sådan nöd för honom, och sen så gick han djupt in i spirituell andlighet, bodde i Indien och meditation, verkligt snurrig kille. Och i 10 år så bad jag för honom, jag och min fru, var ett speciellt några månader. Jag hade sådan nöd för honom. När jag kom hem på eftermiddagen så slang jag mig på sängen. Och jag kände hur anden bara bad ut och bad ut nöden för min bror. 10 år senare så blev han frälst. Och idag så har han skrivit bok om att söka Gud och leda retriter och så vidare. Så man kan be genom människor, genom hjälpen ifrån det heliga ande. Jag har min son här nu. De skrev en artikel i en kristen tidning om honom nu förra veckan i Norge. Och han berättar sitt vittnesbörd. För han har verkligen inte alls alltid gått med Gud. Och speciellt under gymnasieåren så var det riktigt snurrigt med både alkohol och annat. Och djup depression. Men så kom Guds kraft och small till i hans liv. Och han började bibelskolan och nu studerar han teologi och går med Gud. Och så har det varit med speciellt våra grabbar. De har verkligen varit ute och snurra, speciellt under gymnasieåren. Och frun och jag, vi har bara, som vi har bett. Jag kommer ihåg speciellt äldsta grabben. När det riktigt slog till och det blev mörker i hela familjen på grund av saker som hände runt honom. Och jag fick lägga ned alla mina resor och vi satte igång bönekedjor och vi började be för grabben. Och jag kommer ihåg, det var 3 månader av mörker i familjen. Jag hörde ingenting från Gud, jag fastade och bad. Och så på nyårsafton så hörde jag Gud säga att i år, det var 2013 då, så kommer det hända, du får genombrott i sommaren, men det börjar i april under våren, sa han. Och då tog jag med grabben till Israel och där i Israel fick han ett uppvaknande. Och så åkte han med på ett missionsteam på sommaren och så började han bibelskolan. Och idag så går grabben med Gud fullt ut, älskar Jesus. Så det fungerar att be i den heliga ande. Och så har resan varit. När man får en börda på sitt hjärta så går man in i sin bönekammare och så börjar man att arbeta tillsammans med Gud. Och så ber man och bär bördan fram till sitt genombrott. Och även om man då inte har sett genombrottet i det naturliga så känner man i sitt hjärta att nu är vi igenom. Och då behöver man inte fightas med barnen till exempel. För då har man vunnit seger i anden. Och då känner de frihet när de möter sina föräldrar. Och det var just den där friheten som den äldsta grabben sa var en av de viktigaste orsakerna till varför han kunde komma tillbaka till Gud när det blev läge för det. Amen. Den helige ande visar mig en annan sak som vi också ska be för. Men ta det här ordet, jag upplever verkligen att det är en uppmuntran till dig.
Se till att tungotalet kommer igång igen i ditt liv. Få tro för denna gåva och få tro för hur Gud kan använda dig till att bli en effektiv bönekrigare. Sätt av tid under dagen. Jag sätter alltid av morgonen till att liksom vara med Herren, men även också be och be igenom saker. Så gör det. Få fram den här gåvan igen i ditt liv. Det upplever Herren tala till mig om, som är bara uppmuntra dig med det. Och vi ska be tillsammans, och jag känner den heliga ande, vi ska be i tungor och vi ska liva upp igen tungotalet. Jag ser liksom som en eld som flammar igång igen i ditt liv. Men när jag var nere under lovsången, eller om det var när vi stod här och bad, så såg jag en man. Vet ni om det är äldre? Jag bara såg en man. Och jag såg att du har en svår smärta i ryggen. På nedre delen av ryggen på högre sidan. Här någonstans. Och jag tror att det finns antingen om det är metallplater och skruvar eller båda delarna. Så det har varit en krånglig resa med ryggen. Och jag tror att Gud vill göra ett mirakel i den ryggen också. Den heliga ande talar till mig om psoriasis. Så vi ska be om psoriasis också. Inte om det, vi ska be emot det och be om helande. Så låt oss bara släppa fram den heliga ande. Det finns ju möjlighet att ansluta sig till Zoombön efteråt, där du kan få förbön av förebedjare. Men låt oss också nu bara släppa den heliga ande in i det vardagsrummet där du är. Jag ska lyssna lite. Jag ser i anden en, jag tror det är en kvinna, och det, jag vet inte riktigt vad som är felet med dina naglar, men undrar om det kan vara sopp eller någon form av eksem eller någonting, men det är något problem med dina naglar och vi ska be för det också. Jag vet inte riktigt vad det handlar om, men du vet vad det är och vi ska be för det. Jag upplever också en helig ande visa mig en annan kvinna, eller om det är den samma, och du har svårt att klämma ihop din hand. Du är svag i armen och det ibland så ser jag som att redskap glider ur händerna på dig. Säkert inte alltid, men ibland så är det problem med kraften i armen. Och jag ska be för det också. Så Fader, nu ber vi för varje människa som är där ute. Om det är någon som inte känner dig än, Herre, så ber jag verkligen om att Jesus ska kliva in i det hjärtat och det vardagsrummet nu, eller var de är. Du bara säger Jesus, bli min Herre, om du önskar att bli en kristen och ta emot Jesus. Och jag ber, Herre, för människor, för jag ser verkligen ni som tror Gud om barns frälsning, barnbarns frälsning. Och jag ser i anden hur ni tar varandra i händerna och kommer överens. Och ni ska få en ny tro till att be dem igenom till deras frälse. Så jag bara ber Gud om en ny bönens ande in i dessa hem, in i dessa familjer, in i dessa par, in i dessa även singlar, fader, som tror Gud om genombrott för frälsning i sina familjer. Kom, Herre Gud, med en ny vind och blås in, Herre Fader, med en bönens ande. Det står i Zakarias som en nåden och bönens ande. Låt den blåsa in i dessa hem nu, Herre. Och nu ska vi be, och nu bara, om du har möjlighet, så ta tag i någons hand och ska vi be om att tungotalets gåva livs upp i ditt liv igen. Denna gåva som Herren har gett, och en eld av andens närvaro som kommer ifrån andens dop ska drabba dig när jag ber för dig nu. I Jesu Kristi Nazarens namn så ber jag, heliga ande, om att du lever upp igen tungotalets gåva i människor där ute. Och är det någon som ännu inte är döpt i den heliga ande, så ber jag nu, kom över dem i Jesu namn. Heliga ande, kom över dem. Kom över dem så som du kom över mig, heliga ande, när jag blev frälst i 1980. Och du döpte mig i den heliga ande. Så be om att du nu kommer över dem. Och jag bara ber för denna tungotalets gåva, att den ska livas upp och komma dessa människor till del, fader. Jag ber om detta nu i Jesu namn.
ska jag be lite tungor och så ber du i tungor och så lever du upp gåvan i din ande. Robosidi di bandoria salabandisti kiri baite. Rossolo bondini stikiri farda labrandini stikiri bongo. Eitia labrandei, fader rosse lebende. Tack att du lever upp i en andedopet i människor där ute. Rossolo bondini stikiri. Jag ber för den här kvinnan med psoriasis, herre. Vad talar lägedom och helande till denna kvinna? Rossolo bondei. Och den mannen här med svår rygg, herre. Vi talar lägedom och helande till honom i Jesu namn. Orasidi bandoria celebende. Jag ser en man med en bruten näsa. Din näsa är rätt sned. Jag vet inte vad den helige ande vill göra i ditt liv. Men jag ska bara be för dig nu. I Jesu namn, helige ande, kom över denna broder. Rör vid honom, herre. Jag vet inte om det är kopplat hans näsa eller vad du vill göra. Men rör vid denna broder, herre. Kom en glädjens olja. Jag ser honom skratta. Kom en glädjens olja över denna människa, herre. Jag bara tackar dig för det i Jesu namn. Amen, amen.